Det är 22 grader värme utomhus till, jag tror vi 3-4 minus här inne i tunneln. Men det är då vi trivs nästan som allra bäst. Så vi är på Torsby. I Torsby. På läger. På Torsby. Första skidpasset. I Torsby. Mycket bra. Alla här utan Kalle som är lite förkyld och Frida som har varit lite överbelastad som hon är hemma vid. Annars så är alla på plats och det känns som att det är bra tryck i laget. Så det är kul. Hur ser veckan ut då? Vad kommer ni göra? Nej, men det är ju blandat skidor, ett pass per dag och sen så är det ju barmark resten och det finns ju både klättringar och flackiga saker att hålla till på här i krokarna, så det kommer bli en väldigt bra vecka. Jo, men jag tycker både dem och dem. Nej, då tar sen fast det var de där äldre. Ja. Tyckte de var lite simmigare också. Ja. Varför släppte lite? Ja, jo, varför det? Jo, nästan ju mjukare det blev. Ja. Ju bättre, alltså gick de här jämfört med gamla konstruktionen. Ja. Ja, då kanske jag kör på de här innan. Så vad har man för nytta av att köra liksom i den här snön egentligen? Det är snö som snö. Ja. Nu när jag varit så mer konstnä så är det ju mer liknande det här. De här förhållandena som lite sockrigt uppe på. Det blir ungefär man försöker hålla lite ner om man testar 4 eller 6 par att gånga. Liksom. Man får åka lite mer på skidorna och känna istället. Istället för att ta ut många par, det blir svårt att hålla koll. Nej, kom då. Skruvade du upp den här nu? Nej, den har haft på. Ja, det är fint. Komma igång nu då. Så det är bra. Fint var ett Torsby. Hur är det här inne här när det är sol ute? Skönt, jag gillar inte sol och värme. Så här är det perfekt, det är svalt och det är skönt. Och det är gött. Hej! Nej, jag är inte med i A-laget. Jag har fått det i present. Ja, av skyddsförbundet, ja. Jag vet, det är jätteschysst. Så nu får jag åka i tunneln. Hej. Hej. Varför är du så glad då? Jag sprider positiv glädje. Nej, jag är alltid glad. Vad är det där för nu? Fanclub. Nej, nu är Tom där. Fanclub 227. Yes. Vad är det för nu? Skotercross. Sveriges bästa skoteråkare. Gillar du sånt eller? Ja, jag gillar han i alla fall. Han tillsammans med skotercross, då är det bra. Det går bra. Det är just klart. Det finns en. Hur länge har du kört då? 2 timmar. Det var inte jättelångt. Och så vila 2-6 totalt. 3 tvåor. 800 på varje. Mm. Så är det samma som förra. Den första laktat blev det första blocket där i blocket. Nu har gjort sista backen, då är nu du följa med upp dit på toppen. Ja. Så skriker vi bara åt dig, ES-12 och sådär. Johanna, redo? Jag ringer sig till mot sten så ska vi stiga, för det här är inte precis där. Det är lite liksom. Så startar vi om 10 och så är det all in idag. 3, 2, 1. Japp! Kom igen, brudar! Det är 10 sekunder, så jag har
Nu har vi gjort ett sånt här jättehögintensivt pass. Vi har fått gått absolut på max. Varierar med lite längre intervaller kontra att vi har kört de här korta backarna som tar ungefär 20 sekunder. Sen checkar vi av med lite laktater för att se vad de har på för nivå de ligger. Så kollar vi lite grann när de börjar droppa och så där, då kan det bli att man bryter passet eller är klar där då. Så det är som lite indikator hur långt hårt vi ska köra då. Gjort det skitbra tycker jag. Du ser själv här, då var det en jädra bra inställning och de har verkligen fått ut allt de kan. Så det var en sån här riktigt, riktigt lyckat pass. Ja, det är ett tufft pass. Och jag klarade av det. Jag blev trött. Och jag är nöjd. Men nu är jag helt färdig. Det är väl så det ska vara. Lite kramp och så. Sen då. Då lovar jag ett riktigt roligt, fint, härligt, underbart pris till er som har följt mig. Så missa inte det. Min Instagram är här nere. Men han lyckas lägga den här. Fick du alla som följer dig pris? Nej, det låtsas ut. En av dem. En av dem. Följer du Viktor? Ja, men du lägger in avföljer Viktor. Sen följer Viktor och sen ska jag hoppas på turen att vinna priset. För Viktor brukar vara bra och ge bra pris. Det är många olika målgrupper som kan följa Viktor, så jag rekommenderar starkt att gå in och trycka på den blå knappen uppe i hörnet där. Nej, jag skulle beskriva mig med fyra ord. Fyra. Då skulle jag säga skidåkare, entreprenör, influencer och matlagning. Men om jag skulle beskriva oss två, så skulle jag säga oss med tre ord. Lagets bästa influencer. Den är väldigt bra. Alltså hans AirPods är läskigt lika sån här elektrisk tandborste. Så du får klippa in det. Ja, det är den här nu. Ja. Det är exakt det. Hon är bara avvis att jag är AirPods. Andra versionen också. Trådlös laddning. Mattias är en riktig hundmänniska, så att han gillar att ha folk i koppar. Det är senaste versionen av hundtricket. Nej, då åkte jag på tjuskriterna. Nej, det var inte ens ljus, så jag var rätt direkt. Ja, precis. Inte nog med att hon är snabbast i världen och världsrekord, så ska hon hålla på att ta det. Snabbt gick det.